Gåsebäck är ett industriområde vars historia sträcker sig tillbaka till mitten av 1800-talet. Men sedan 1980-talet har fler industrier flyttat härifrån och istället har tjänsteföretag flyttat in. Många olika typer av företag, föreningar och verksamheter är intresserade av att etablera sig i Gåsebäck och stadsdelen håller på att förändras från att vara ett renodlat industriområde. På lång sikt Fram till ungefär år 2035 är målet att utveckla Gåsebäck till att vara en stadsdel med både verksamheter och bostäder. Staden tar fram en så kallad förstudie för Gåsebäck. Den ska innehålla förslag på hur stadsdelen kan förändras. Parallellt med förstudie Gåsebäck tar staden fram en ny detaljplan för kvarteret Portugal. Kvarteret ligger mellan Gåsebäcksvägen, Kvarnstensgatan och Östra Sandgatan. Anledningen till detaljplanen är att vi vill se om det finns förutsättningar för att kunna tillåta bland annat butiker, en gymnasieskola och en däckverkstad i området. Detaljplanen för Portugal kommer att fungera som ett pilotfall för andra detaljplaner i Gåsebäck.